Välkommen tillbaka. Igår så gav ju Liberalernas partidråd, Jan Björklund ja, grönt kort för överenskommelsen mellan Centern, Liberalerna, S och MP. i partiet. Mm, därmed så är ju ytterligare en pusselbit klar för en ny regering. Men igår kom också uppgifter om att Vänsterpartiet kommer att rösta nej. Och i så fall, ja, Då blir det ju ingenting. Nej, vi får väl se här vad, vad, vad Jan Björklund säger. om det. God morgon och välkommen hit. till oss. Ja du, Har ni arbetat fram någon plan B om Vänster nu säger nej? här om någon timme? Ja, Vi får ju se. Vi får avvakta det beskedet. De fattar sitt beslut. Det är ju så, det är åtta partier i riksdagen. Och ska det kunna bildas regering så är det rätt många pusselbitar som måste finnas på plats. Vi har nu sagt från liberalernas sida, vad vi tycker är viktigt. Vi vill, vi förordar en mittenlösning. Vi har fått ett extremt polariserat klimat. i debatten. Väljarna har röstat polariserat, riksdagen är polariserad. jag tror att ska vi ska ihop Sverige så behövs det ett styre som utgår från mitten. Mm. Men skulle ni vara villiga att föra på någon sätt, föra något samtal eller luckra upp den här V-klausulen lite grann för att få med vänstern på båten? Är det billigt att liksom öppna upp för det? Men nu har vi i fyra år haft ett styre, där socialdemokraterna har varit regering och de har varit förhandlat med vänsterpartiet i fyra år och politiken har gått alldeles för långt åt vänster i vår uppfattning. Vitsen för oss med den här mittenlösningen det är ju, då skulle ju för sig fortfarande Socialdemokraterna sitta kvar i regeringen. Men istället för att göra upp åt vänster ska man göra upp med mittenpartierna, Liberalerna och sen. Ni behöver ju dem nu för att få igenom er uppgörelse. Jo, men, men att, att vi skulle liksom då vara förhandla med dem i fyra år, det finns inte. Nej, men alltså luckra upp på något sätt. Ja, men att det, släppa det, ja, in men, dem på något sätt. Föra ja. några typer ja. av samtal. Nej, ja, men vi, det, är, vi, det, är, det är inte aktuellt från vår sida utan, utan de får fatta sitt beslut nu så får vi se var vi landar. då. Mm. Det är ju ingen hemlighet att du, att du företräder ett splittrat parti. Inte minst i, i den här frågan. Mm. Om det nu blir ett nej från Vänsterpartiet, känner mm. du att du har förtroendet och att du kan sitta kvar och, och, för ditt parti? Ja, det är ju Vänsterpartiets beslut. Alltså, jag, men det får ju många inga på vattnet. Jo, jo, men alltså, mitt parti gav ju igår klartecken till den linje som jag har föreslagit. Men sen att Vänsterpartiet fattade det beslutet, det påverkar ju inte förtroendet för mig. Däremot så är det ju så att Sverige måste ju få, det här handlar inte om mig, det handlar om Sverige. Vi måste ju få en regering. Och eh, då får vi se, alltså, om Vänsterpartiet verkligen säger nej det vet vi inte, men om de gör det, ja då faller ju den här mittenlösningen såklart, då går det inte där, därför de rösterna behövs för att regeringen ska kunna tillträda. Eh, ja då får vi se vilka andra regeringslösningar som finns som är möjliga. Och vad kommer ni att göra då? Ja som jag sa, då får vi se det, vi ska ju till talmanligen idag och så får vi se först vad Vänster säger. Och sen får, om de säger nej, ja då får vi ju ha en, en ny överläggning mellan partierna och inom partiet. Vi, vad är det nu som är möjligt att åstadkomma? Vi har sagt vad vi föredrar i första hand. Men vi var ju helt medvetna när vi tog beslutet. Det är ju inte vi ensamma som bestämmer detta. Ja då får vi ju se. Sverige måste ju ha en regering. Men är det rimligt att, att talmannen kanske ger Löfven några dagars tid till? Alltså skjuta upp röstningen på onsdag? Om det nu skulle ja. bli ett nej eller om det nu skulle bli... Ja, det tror, jag, att, att det tror jag, jag i så fall är att partierna får, det tror jag är nödvändigt. Alltså att gå fram i en omröstning till nu där man på förhand vet att det blir nej i omröstningen. Det är ju helt meningslöst. Utan om det, nu har vi jobbat, på talmannens uppmaning så här, så har vi verkligen jobbat nu över jul och nyårshelgerna för att få fram en lösning. Och, och Liberalerna och Centern har ju då, vi, vi har tagit det ansvar som talmannen uppmanat. Partierna. Om alla partier säger samma sak hela tiden som vi sa i september då får ju Sverige ingen ny regering. Nu har vi tagit ansvar och gjort en förflyttning och, tagit, och gjort förhandlingar över helgerna. Här. Om det nu faller när det är klockan fem i tolv på grund av Vänsterpartiet, ja då måste vi få ett utrymme att hantera den situationen. Du är alltså för att i så fall att ni får några dagar till på innan det blir omröstning som skulle varit på onsdag så för Att man skjuter på den lite ja, då? Det, det är, alltså, det är in, min uppfattning är att att talmannen skulle lägga fram, medvetet lägga fram ett förslag nu, som alla vet inte går igenom det är helt poänglöst. Mm. Utan då måste vi få, har vi nu väntat fyra månader och det nu faller när det är några minuter kvar då får vi ju liksom skaffa oss några dagar till. Mm. Men kan du förstå om vänstern röstar nej till detta? När ni nu har det har handlat de, att de inte ska ha Det får de. Till alltså, till. båda de här, det andra alternativet är ju en, är ju en eh, moderat regering där SD i princip handlar i samma position. Kristersson har lovat att inte förhandla med dem, men deras röster behövs. Det kan ju bli så att även det blockeras. Så det, det ja utifrån deras aspekter men vänsterpartiet har ju att välja mellan att antingen så blir det den här mittenlösningen eller så är det ju stor sannolikhet att Sverige får en högerregering. Då får ju vänsterpartiet välja vad mm. du tycker de är bäst. Du igår sa över Borstor att antingen har CL blivit grundlurade eller så har socialdemokraterna slutat vara socialdemokrater. Ja. Eh, sa hon igår när hon ja. kommenterade er i Vad säger du om det? Att det finns väldigt mycket besvikna kommentarer från högerhåll, det begriper jag. Jag tror inget av det är sant. De som har gjort de stora sakpolitiska eftergifterna här, det är Socialdemokraterna. Vi har gjort väldigt stora framsteg i den här uppgörelsen. annars hade vi inte sagt ja till den. Det är, liberala, det är skattesänkningar på jobb och företagen som vi har föreslagit under lång tid som Socialdemokraterna har sagt nej till. Liberala reformering av arbetsmarknaden och bostadsmarknaden i mer marknadsekonomisk riktning mer kunskapsinriktad skolpolitik en tydligare och tuffare skulle jag säga, integrationspolitik för att nyanlända i Sverige snabbare ska komma in i vårt samhälle. Mm. Så det är en lång rad ö, områden där Sosan har sagt nej under lång tid som de nu går med på. Men finns det inte risken och Det är många som höjer ett varnande fing här för att en hel del av det här blir begravt i utredningar. Fast det där är ju liksom ett snack bara nu från högerhåll. För det, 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 det är klart, ska man... Om man inte ska göra några förändringar i Sverige då behövs inga utredningar. Men stora reformer kräver ju också ett utredningsunderlag. Så det är så vi jobbar i Sverige. När man ska ändra lagstiftningen så ska det först utredas. Så måste det alltid vara. Det känns lite irriterat mellan, mellan er och KD och just nu. <hör> Nej, alltså de nu. Det är klart att de är inte... Jag har pratat både med Ulf Kristersson och Ebba Borstor flera gånger de sista dagarna. Men Det är klart att och vi, vi känner varandra väl och vi, vi, vi har en god relation. Men det är klart att de är besvikna på det här beskedet självklart. Klart, utifrån sitt perspektiv. Men håller du med om att allianssamarbetet är dött? Nej, det skulle jag, jag hörde att Ulf Kristersson sa så. Jag tror man får tolka, det, tolka in det i den besvikelse han känner just nu. Men på men, vilket sätt lever det skulle du säga? Ja, men det är klart att om vi går in i mittenlösning så pausar allianssamarbetet just nu. Men det kommer ju fler val. Och att jag skulle ju helst sett att Sverige hade fått en borgerlig regering i höstas mm. med ett annat valresultat. Nu blev det inte så. Alliansen blev det minsta blocket. Och att då regera med, med uppbackning från SD, eller, och där man tvingas göra eftergifter åt dem, det är vi inte beredda att göra från Liberalernas sida. Men då, det är klart att det kan ju mycket väl vara så att nästa gång det är val så strävar jag ändå efter att få en borgerlig majoritet och en borgerlig regering. Och så att, att säga att det, här, det har ju hänt före det här man förlorar ett val så man satsar på nästa val. Men att det är, det är klart att det pausar om vi går in i ett vitt samarbete men att dödförklara alliansen, det är alldeles för tidigt. Men är det rimligt då att tro att ni både kan samarbeta med regeringen då och vara ett borligt oppositionsparti? Rimmar det verkligen? Det har ju både du och Annelöf sagt. Ja, så alltså, det är klart att det blir mitt mitt emellanposition. Å ena sidan så är man ju ett, samarbetar man med regeringen kring vissa frågor där vi har fått regeringen att till stora eftergifter. Men i alla andra frågor är vi ju ett oppositionsparti. Vi kommer inte stötta regeringen när vi tycker att de gör fel eller när de försöker driva igenom socialklasspolitik på det. Då kommer vi ju söka andra samarbetspartners i Riksdagen. Så Skulle att vi det... kan fälla regeringen när det är en de fråga som inte ni är med på. Ja, det är klart. Det var beslutordet i denna Bra. morgon. Tack så mycket Jan Björklund ja, tack. för att du kom. Vi ska hit. Vi måste hasta vidare vi senast 11.40 ska vi få ett svar tror jag från Mästpartiet. Hur det går. Mm, det är sagt så, ja. då har de tid hos talmannen. Ja.